Och här nere ska den bo. Så där ska den nya servopumpen få bo helt enkelt. Och så hoppas vi att det linjerar med remdrift och så vidare. Men det borde det göra. Rent visuellt så ser det faktiskt ut som att det är samma hålledningar. Och den har ju då två bulthål här bak. Och då skruvarna går framifrån och sen har vi här framifrån och här bakifrån. Och de ser ut att vara lika när man jämför det på golvet, så vi får hoppas. Om en riktig rackarns tur så är till och med trycksidan rätt. Man ska inte göra annat än att hoppas. Så ja, får prova att hänga dit den sen det går helt enkelt. Håll tummarna för mig nu. Är för Pontus med för den delen? Ja, sån tur hade vi inte. Bultdelningen, alltså avståndet där kontra avståndet där verkar stämma. Och i den mån man kan hålla den på plats så stämmer den gängen, men inte dem. Och den kommer absolut räcka att sitta på fyra om vi får till det. Men djupet på pumpen, om vi lägger de här i linjen med varann, så är det ungefär så. Så är det remhjulet kommer bra mycket längre ut. Har vi tur så går det att sätta bara rördistanser för att flytta ut pumpen. Med lite stabilare material så kommer det funka. Sen är inte anslutningen alls de samma. Gängan har inte kollat på trycksidan, men returen har ju en snabbkoppling. Men där kan vi såklart ersätta med en vanlig. Så nu blir det till att gå lite till ritbordet och se om vi lyckas klura ut där. På något sätt går. Men sådana här saker är viktigt att det linjerar. Annars får man en rem som går ner sig på nolltid. I värsta fall hoppar av. Så lite tankeverksamhet. Pontus skulle vara här om ett par timmar igen, så får vi titta och se vad han säger. Regnar ute. Kambri är populärt, men det ska nog vara kambri åt andra håll om man ska vara het på marknaden, va? Men nu sitter faktiskt linarna på plats i ovankant och Pontus hade mätt rätt med distanser det. Och nu får jag sänka ner bilen för att visa. Och då ska vi passa på att byta de här länkarmarna. Under förutsättning att de verkar funka, det verkar jag. Sen är det väl så sakteliga sätta ihop det rent mekaniska i framvagnen, så det är klart. Och när det gäller servopumpen så har jag mätt ut att det var, vad sa vi, 36 mm långa distanser. Så Pontus ska fixa ett par distanser som har lite mer gods. Så 8,5 invändigt och 15-16 utvändigt någonting, så det blir lite stöd. För en sån här smal stålhylsa mot aluminium, det skulle bara gnaga hål. Tre sådana distanser, sen ska pumpen vara på plats och färdig. Sen behöver vi lite nya slangar och rör troligtvis och en ny behållare. För det var ju då dubbelbehållare som låg där borta. Och det vill vi inte ha i onödan. Det är bara en stor full burk som tar upp plats. Så det går framåt. Då ska vi se. Ja, jag fortsätter helt enkelt med framvagnen och se om vi får ihop de där nya länkarmarna. Och se om det funkar. Det som är lite suspekt med dem, det är att här finns det ju justermån som ser ut som väldigt mycket. Men alltid vad jag vet när jag har varit justeringen för dem så ska det vara excentriska brickor där. Så när man vrider på bulten skjuter den här inåt och utåt. Och vi kan inte sätta in en rund bult utav valthål, då kommer ju länkarmen ligga längst in bara av tyngden på bilen. Så vi släpper ena sidan och ser hur det ser ut. Och där har vi då den lilla knoppen som låses mot den där. Ja, det går framåt i alla fall. Kommer du ihåg det ovala hålet som jag tyckte var lite konstigt? I den nya länkaren så sa jag att det verkar inte vara justerman på skruvarna. Och det är det inte heller. De gamla länkarna är likadant. Men tittar man in i hålet så är det styrningar där inne för bulten. Och samma sak på den här. Så bulten här styr alldeles utmärkt när den sitter där, så jag vet inte om man vill ha lite rörelse i där när den kläms på plats. Nej, konstigt, mycket konstigt. Och sen såg jag en annan liten differens. Nu lägger de här bredvid varann. Så ser man att stötdämparens placering skiljer. Så där sitter han med ABC och där sitter han utan ABC. Och det är inget problem, för ABC-tonen är ju ganska bångliga och stora. Det är väl det har att göra med. Det är bägge frambenen. Så
Förhoppningsvis går det fritt mot julen. Där det funkar annars, så det där ska man lira. Det är kul att se lite skillnad. Och nu ska jag montera det. Nu sitter de nya länkarmarna där. Linorna sitter där. Måste vänta en växellåslyft så jag kan lyfta upp här och styra i den där gubben som sitter där den ska. Här har vi då fäste för krängningshämmare. Om det nu är så att han ska ha krängningshämmare. Det beror lite på om man tycker det behövs eller inte. Den kommer lagras där i sånt fall. Och sen är frågan om den går förbi tråge och sen dit. Men ja, det är nog banne med dags för en växellåslyft. Det var en annan grej. När man byter länkarmar så är det en gummibussning. Det är väldigt bra att lämna den här lös till bilen står på hjulen och sen dra åt den, för att ska man spräcka bussningen det första man gör. Man klarar inte av hur mycket vridning som helst. Så den där tavlorna står på fyrpelaren och det är dags för hjulinställning. Jag brukar markera sådana grejer typ med en tejpbit eller ett buntband eller någonting. Allt undergjort. Det lär vi nog hinna med. Så köttar vi på. Servopump. Nu sitter den på. Och jag lyckades dra om tryckledningen här som går ner till styrväxeln. Den gör en liten rolig rutt förbi grenrören och sen upp i växellådan. Jag lyckades dra om den lite och då räckte den. Det saknades typ 9 cm. Förra anslutningen satt här i en liten annan vinkel. Det gick faktiskt att trolla till. Jag har även fått dit en slang som sannolikt duger som sugslang för pumpen. Det som gör mig lite orolig är att den här suganordningen, alltså suganslutningen på pumpen, den ligger mycket, mycket högre än man gjorde på förra. Så eventuellt får distansera upp den här. Och vi kan göra distanser och höja den i alla fall 25-30 mm till. Men det borde funka som det är. Jag har beställt lite olja. Och sen när det gäller drivremmen då. Ja, det är ju en 7 pk, alltså en 7-rimbad rem. Och den är några millimeter för kort numera, så den går inte på. Spännan bottnar innan remmen går på. Så jag har beställt en längre rem. Och istället för, ja, vad var den? 25-30 mm längre. Och det finns inte som 7 pk, de finns bara som 6 pk. Så det blir en 6-ribbad rem istället för en 7. Är det nu så att det här kommer funka alldeles utmärkt, så är det aldrig för sent att beställa en rem i ett senare läge. Men ingen leverantör som jag lyckas hitta i Sverige har en 7 pk i den längd som vi tror att det kanske är. Så vi får se. Sätter dit ett par eminenta gummisnobbar för att hålla kylan. Så dit med nya remmen som kommer efter lunch och sen se om det verkar lira helt enkelt. Då är det väl klart i fram. Nej, just det. Själva den här burken. Den här sågar, alltså behållaren. Den här sågar loss hela den stora burken som satt här som var till ABC-fjädringen. Så jag tog helt sonika sticksågen och såg av den. För det var ju en dubbelbehållare med skiljeväg. Så jag sågade bort det här. Och så monterade jag, eller modifierade jag själva plåten som håller, alltså fästet. Så det vart lite mindre grejer i motorrummet. Det är alltid tacksamt. Svårt att prata ibland. Och gamla pumpen ligger där då. Men ja, det blir lite skrot som ska bort. Och här har jag merparten av elsystemet. Det är långt ifrån allt, men det här är det som har tagit bort hittills. Och det är alla sensorer. Och det är ett par stycken. Och mycket kablage. Och kablagen har ju gått då hela vägen bakifrån, höger och vänster bak. Både in i bilen och under bilen. Och det har suttit sensor inne i kupén här. Framför växelspaken ser ni ett litet fäste. Där, den lilla plåten mitt i bild. Där satt en sensor. Och fram så har vi det här som ska bort. Hela det här kablaget, jag vet inte hur många sladdar det är, men det är rätt många. Det är bara att det är framsensorer. Sen är det precis lika många inne i bilen som är förberedda här som ska bort. Och det är då det här knippet. Så det finns lite att ta tag i. Men för att komma åt och ta bort de här från styrdomet. Här sitter då i den här eldosan. Och ja, problemet här är att jag får inte isär det här sannolikt utan att släppa skärmen. Vi ska se. Om alla kablar går in i kontaktstyckena här uppe, ja då går det. Men går de in i botten i säkrings- och reläpanelen, ja då måste boxen bort. Då måste boxen bort. Då måste skärmen bort. Då måste skärmen bort. Så måste jag släppa stötfångare och strålkastare.
och en jävla massa skruv och dessutom inpassningsproblemet som är sen. Så jag slipper jättegärna göra det. När det gäller stötdämparna fram så sitter de på plats och det har varit alldeles utmärkt. Vi ska sätta dit rostfria skruv här sen, men vi hade inga i rätt längd liggande så det är beställt. Och den här sticker faktiskt upp mindre nu då tack vare de här distanserna än vad ABC-fjädringen gjorde. För här var det sjukt tajt, och då menar jag sjukt tajt. Så det går framåt i alla fall. Men nu är det nog tusan dags att riva bakgrejerna. Börja med att släppa hydraulikslangarna här då. Och lite grejer så det blir lite cleanare att jobba. Sen ska de bort så får vi se hur det går. Let's go!